Clownmedicin är clowner och de har individanpassade shower för våra boenden här. Att jag hade gått... Ja, såg du ut så? Jag såg ut som en sån som bara peruk. Nej men va? Det är ett bra alternativ i och med pandemin. Det är jättefint att kunna erbjuda dem en upplevelse som de kan göra på hemmaplan. En fantastisk upptäckt. Vi kan få enskilda möten med dem. Och vi kan också erbjuda flera möten under en eftermiddag eller förmiddag. Just för att mötena sker digitalt. De tycker att det är så kul och det är flera som är återkommande hela tiden. Jag tycker också att de här clownerna är otroligt duktiga på att fånga upp det man berättar om varje individ som de ska träffa, just så att det ska bli väldigt individanpassat. Att kunna vara med och göra skillnad för dem i vardagen, det betyder mycket för oss. Vi låtsas inte om honom. Nej. Oh, nej. Heh heh.